eftersom du inte förvarnar mig utan du kommer hit här och dyker upp och ställer de här frågorna där jag är helt oförberedd, så förstår ju du också, och det är också ditt syfte, att jag inte kan svara på de frågorna i detalj här och nu. Och jag kommer inte att göra det. Jag hänvisar till de som sköter den här verksamheten operativt. Och återkom gärna så ska jag svara på dina frågor när jag har bättre tillfälle. Okej, och det blir först efter valet? Det får vi se. Återkom du. Tack. Okay. När de kontaktar ju presssekreteraren innan den här typen av frågor. Därför att vi är ju här på en valturné där vi pratar om ett valmanifest. Och det är det vi fokuserar på. Och man kan jättegärna få fråga om andra saker. Men då är det kutym att man kanske kontaktar först. Därför, som du vet, så kan man ju inte kunna de här siffrorna i huvudet. Jag tror att det är trevligt att en styrelseordförande ska kunna de här siffrorna i huvudet faktiskt. Varför tycker du det? En styrelseordförandes ansvar är att ha koll på bolagets verksamhet. När hände det här? 2011. 2011. Bra, det var ett svar på frågan. Ska Jimmy ha siffror från 2011 i huvudet när han är på ett valturné i Huddinge? Jag minns ganska väl vad jag gjorde 2011. Ja, det kan jag mycket väl tänka mig.